tysta skogar och röda ögar i snön vid en frusen bord. Hela handen sista! Ja, drömmer om en jul, i alla fönster brinner ljus. Fint och skymtar är varje. Ja, jag längtar till jag stod som sista gången. Ja. Den riktigt tydliga märker att Sören har lagt på sig basen och trummar nu. Han har multihandikapp. Har du problem, Sören? Okej! Alright, ja. 1, 2, 3. Det är ljudet här ombord, men jag längtar hem till nord, där det kära nu samlats vid älgsmyckat bord. Här finns alltid överflöd, men jag lider ingen nöd, men den lindrar i hemlängtans glöd. Hela herrgården klockor ringar ur langen bringar ro i varje sitt. Där jul semestern kommer. Normalt bor man i en villa på 120 kvadrat. Det är alldeles för lite. Vi måste göra en förändring. Vi hyr en husvagn på 7 kvadrat. Så blir det säkert bra. Semester kom, vi bokade 2 veckor ner på sjön. Det värsta var att jag var utan lön. Det regnade, vi grälade, det regnade lite till. Och sen så var det dags för matchisill. Kanske ska man göra som de andra som gett upp och åka ner till Ullared och skrika federör och hingla in på campingen och hämta en flack öl och sjunga I'm dreaming of a white Christmas. Wow, wow, wow. Vi tar det på svenska, tror jag. Jag drömmer om en jul hemma, wow, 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 där Vintergatan slår sin ro över tysta skogar och röda ögar i snö vid en frusen bord. I alla fönster brinner ljus. Redan? Då är det så här. För att få en riktig ordning i klassen och för att få en riktig så måste vi ha alla med oss. Ja! Ja! När vi satt oss ner och skulle skriva denna visa. När vi satt oss ner och skulle skriva denna visa så var det tanke på allsång, och det är jävligt svårt att hitta ett bra tema för alla dagar så här om i Kostervall som har varit på Brännebrygga. Men vi hittade något som sagt som ingen hade skrivit om, och det var Gibraltar. Och den tog vi här ute. Men vi vill ändå, refrängen går. Kom till Gibraltar. Kommer ni ihåg från i somras? Ja. Det är jävligt bra text här också. Vi kör väl igång. Ja. Det är Trångströmer klassport. Ja, bra vinna och går igång där. Bra. Får sig lite julstämning. Har du tröttnat att betala både rea, vinst och skatt, så kom till Gibraltar. När det inte går att boka tid för rotfyllning av tand, kom till Gibraltar. Tycker du att din mamma har en usel pension, så kom till Gibraltar. För här finns inte plats
vibrata. Lägg märke till basgången här. Och det följs inte bättre när jag satt hemma i Köping och kände det började hugga i magtrakten. Så jag åkte upp mot Kolsvån. När jag kom i Åsby kände jag, fan vilket dukhugg jag gasar på. Och kommer in på spelön och där står Carina Ackersten och säger, du ser ut att behöva en så stor jävla bulle, bulle. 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 Ja, jag tog ju mitt kaffe och gick in och satt mig i hörnet. Och där satt ju gruvkilen. Skärtan över. Och där satt mapan. Och Carina stack in. Ska du ta en annan sån där kräm? Bulle, bulle. Bulle, bulle. Bulle, bulle. Bulle, bulle. Bulle, bulle. Och nu är det natur och ta en kräm! Eller en hallå! Eller wienerbröd! En lasagne! Eller kanel! Eller som en rulle! Rulle! Kebab! Vadå? Rulle! Kyss mig ensam Cecilia. Take it one. Thank you, music lovers.
lite svängig rocklåt och så tar vi en fin rock på slutet igen. Då tar vi en gammalt örhänge som allra sista låt här. Sören, du behöver energi.